Hejsan. Idag tänkte jag göra ett kort och till min bakgrund tänkte jag använda distresser. De vanliga distresserna, inte oxiderna. Och jag har plockat fram lite färger i turkost och blått och lite i aged mahogany och Victorian velvet. För jag tycker de färgerna går snyggt ihop. Sen har jag plockat fram stämplar. Och jag tänkte embossa, så jag har en embossingdyna och guld tänkte jag embossa med. Och sen har jag använt mig av det pappret, för det är rätt så grovt. Så jag kommer att sätta detta på en kortbas sen. Jag kommer till att spela in det i sån här snabbinspelning. Men jag skriver på skärmen vad jag hittar på. Så då startar vi.